Då ska vi provfilma med flycam med lilla minicessnan. Sen därefter F16. Ducted fan är den är helt okej att flyga. Minicessnan kommer mycket högre upp och är trevlig att flyga, så det blir en tur med Cessnan. Så vi monterar på kameran, ett micro SD-kort på, och kameran väger endast 15 gram. Vi ser vad det blir av det. Kör vi. Ställ in noshjulet lite. Kör vi.
var kraftiga vindar. Men det gick ändå i alla fall med en halvdan landning. Så var en liten demo på flycamen.